texting and driving, and then he had flipped the car, and then the car caught on fire and the friend was stuck in the car. Berätta om din värsta upplevelse eller period i livet. Alltså, vem ska börja? Jag kan börja med tråkiga. Ja. Eller det ska, alla ska jag vara tråkiga. Men så här är det. Jag, när jag var 11 år, då bodde jag i Kongo. Mm. Och då bröt inbördeskriget ut. Mm. Så att, vi var tvungna att fly från Kongo. Mm. Min familj och jag. Eller mina bröder och jag. Det var väldigt otäckt för att... ja, krig är inte kul alltså. Så att, det var väldigt jobbigt. Det är något som har förföljt mig hela mitt liv. Men jag kan, musik har varit som en terapi för mig. Mm. Att ta mig igenom det. För att... ja, det är många som man har förlorat. Mm. Och sen lyckligt lottad att vara liksom född som svensk och ha ett pass och bara kunna fly. Liksom. Så att man är väl glad och tacksam att man lever och, idag. Och man, det har pushat mig väldigt mycket. Mm. Så i allt ont finns någonting gott. Liksom. Mm. Så det är min upplevelse. Det är kriget. Wow. Mm. Inspirerande. Ja. Jag som trodde jag hade... alltså, jag som trodde jag hade typ så här jobbigt och så. Men det var nog när jag nästan gick in i väggen bara. När jag jobbade med mitt klädföretag. Det gick så himla bra så jag hann inte ens blinka. Ju bättre det går, desto mer människor blir inblandat. Och desto mer måste jag släppa taget för jag vet att jag inte klarar allting själv. Och när andra människor är inblandat så uppstår det problem. Man får det inte direkt som man vill ibland. Man tappar förtroende för dem för att de sviker en och allt sånt där. Det var faktiskt en jobbig period. Så det är därför jag kom till Sverige, tillbaka till Sverige under våren. För att vila upp mig. Så var jag här i 6 månader. Det var som min terapi. Det var att komma hem hit. Till mina föräldrar. Till familjen. Den värsta perioden i mitt liv var för några år sedan när jag och min dåvarande tjej gjorde slut. Mm. Jag blev deprimerad. Blev jag. Mm. Det var jag som gjorde slut. Men jag blev deprimerad ändå. Mm. Och otroligt ledsen. Och kunde inte... Jag vet inte, jag kunde inte jobba, jag kunde inte... Think about anything else. Ja, mm-hmm. I princip. Jag bara låg hemma, typ. Och var deppig. Skitlänge. I flera månader. Och jag festade jättemycket då också. Bara för att glömma. Mm, det blir oftast så. Så. Jag gick ut och festade bara för att... Och jag går aldrig ut. Liksom. Jag gjorde det då. Mm. För att... Mm. Liksom, vi snackade en vecka i sträck. Bara för att... Det var enda gången som jag inte tänkte på det. Liksom. Hur tar man sig ur en sån situation? Alltså, hur går man vidare? Jag tror man bara måste... Eller det som var för mig, det var liksom bara så här... Att säga okej, okay, att fatta det ordentligt. Att så här, nu är det så här. Mm. Det var jag som gjorde slut och det var för att det funkade inte. Ja, och jag behövde inse det och liksom, ja. Mm-hmm. Yeah, 'cause you're like losing your best friend, which is precis. Hard. Precis, så att det så. Men jag tog mig ur det. Mm-hmm. Ja. You're still friends. Yeah. Yeah, it's good. And Sarah. Well, like I said before, my
Like it was recently that two of my friends were driving and then one of them was texting. Mm. And then they were just happily moving into their new house. And then he was driving really fast and texting and driving. And then he had flipped the car and then the car caught on fire and the friend was stuck in the car. So the driver got out, but the friend was standing there and like just dying right in front of, and they were best friends. And they were pretty good friends of mine, so yeah. Stuff like that is just like, it's just so crazy that they could go from laughing in the car and how life can just go, like, you know, it's so hard to believe. Yeah. Kan gå så här fort, sen borta. Yeah, so that part, it's hard to lose someone in your life, you know? Mm. Yeah. Group hug. Love you all. Love you all. Love you guys. Love you guys. Hur har det förändrat dig som person? How has it affected you as a person? How has it changed you as a person? Affected you, yeah. I think like from all our stories, it kind of like makes you appreciate life more and all the like moments that you treasure with other people, and you know, it makes you like realize how easily it can be taken away from you. And I think it's just such a blessing to be happy and healthy and with people you love and stuff like that. Man blir ödmjuk alltså. På något sätt. Eller väldigt ödmjuk. Jag flyttade till Husby från Kinshasa direkt liksom och bara tyckte att allt var helt fantastiskt. Och bara, vilken tur jag har att jag har fått den här chansen. Kunna fortsätta med skolan och kunna liksom leva vidare på något sätt. Så att, som du säger, man blir liksom tacksam. Varje dag är en bonus liksom, på något sätt. Sant. Uppskatta nuet och se framåt och gör det bästa av allting. När grät du senast? Igår, till en film. I cry in every single movie, and I'm not kidding. It's really bad. Like whenever I watch a movie, I like get so emotional. Wow. So nobody wants to watch movies with me, because I'm like such a crier. Jag gråter också jämt på filmer. Dum och dummare. Oh. Grät ni då också, eller? Nej, vi får inte cry now. Was that a sad? Drama. Yeah, well, like I just saw Fault in Our Stars. Did you see that? It was like all about like cancer and like young love. I cried in that. I was like, I was like cross-eyed because I cried so much and I couldn't see. Like you can imagine. Yeah. When did you cry? And did you cry? Nej, men jag har alltid haft väldigt, väldigt, väldigt svårt att just gråta. Nu vet jag senaste gången jag gjorde det, för att jag har blivit bättre på det, men, och det var för några månader sedan jag såg en film. Har ni sett den här The Incredibles? En oväntad vänskap på svenska. Det handlar om den här franska filmen med killen i rullstol och wow. Då grät jag så mycket att jag knappt visste vad jag hette. Men innan dess så var det ungefär, jag tror att det var 5 år. Men jag har lärt mig nu, på ju äldre jag har blivit, att komma i kontakt med mina känslor. Och jag vet inte, när jag såg den här filmen, då bara, jag kunde inte sluta gråta. Jag bara grät i typ en timme. Alltså det gick inte. Jag tror att det var mycket som behövde komma ut. Och it feels good to let it all out too. I think guys definitely struggle with letting out their emotions and girls. Verkligen. Alltså, du är inte genomskinlig. Jag ser inte honom. Nej, men så det var, men jag grät senast i den här filmen, men innan dess så var det flera år gick. It's crazy. Ja, min svärmor gick bort i somras. Och det var jobbigt. Det kan ändå att man gråter fortfarande ibland. Liksom. Saknar henne.
Vi var väldigt nära. Det är vi fortfarande. Sådär. Men som du säger, det är något det där med... Jag tror att man, ju äldre man blir, ju mer man går igenom, så mer... Alltså man lär ju känna sig själv också, med tiden. Så att, det är alltid skönt efter man har gråtit. Man släpper det. Ja, eller hur? På något sätt. Fina ni är. När har du som bäst självförtroende? Last word, what does that mean? Confidence. Yeah, self-confidence. Okay. When do you have the best self-confidence? Yeah. Right here, right now. When I'm on stage. Yeah, all the positive energy. King of the world, yeah. That's what I feel like. Mm-hmm. Man får så mycket energi, om man säger, av folk. På scenen. Nu. Jag har inte varit på scenen ännu. Det blir första gången imorgon. Så jag har faktiskt ingen aning hur jag ska göra. All right. Jag är jättenervös. I'm excited. Ni som har varit på scenen. Vi är här för dig. Oh, tack. Kan ni stötta mig? Kan ni sitta bredvid mig och hålla mig i handen när jag sjunger? Bam, bam, i talan. Oh my god. Nej, men jag måste hålla med på scenen alla dagar i veckan. Man är king of the world. Ja, visst. Yeah. Och det känns jävligt gött. Yeah. When I'm singing on stage it's the same thing. I would never. I can't sing. Vilken är din bästa egenskap? Det är nog när jag vet inte om det är bra alltid, men jag ser alltid gott i alla människor. Alltså, alla människor är god i mina ögon. Mm-hmm. Det heter naiv, baby. No, it's great. I keep wanting to pet you. I will say that. Oh. No, that's good. Everyone deserves a first shot, you know? Yeah. Tills de har bevisat motsatsen. Exakt. Yeah. Det brukar visa. Jag håller med. Så är det bra på att ge folk komplimanger. Jag tycker om att ge folk lycka. Mm. Det är så bra. Homie, du bäst. Och du också. Och du också. Det känns som att jag älskar er redan. Jag tycker om din egenskap. Ja, tack så mycket. Yeah. Okej. Tja. Bästa egenskap. Jag har mina tre fötter på jorden. Liksom. Det är min bästa egenskap. Var har du en tredje foten? Oh. Måste gå in och hålla. Vill du verkligen veta det? Oh my god! Down to earth. Jag betraktar mig själv som att vara, eller försöker vara. Det är en kamp varje dag att vara liksom, jordnära. Du är jordnära. Stanna på här, liksom. Inte flyga iväg. Det är faktiskt det första som jag upplevde dig också när jag träffade dig. Du var väldigt jordnära och det är lätt att... Alltså, att komma alltså till dig. Jo, jag förstår vad du menar. Ja, alltså du vet att boys! Alltså vilka tankar du har. Nej, nej, det var du. Det var du som sa alltså. Jo, du log. Fortsätt. Jag låg inte alls. Jo, Anton. Mm. Min bästa egenskap. Nej, alltså jag är väldigt odömande. Mm-hmm. Jag tror att ja, men man gör misstag i livet.
Ingen är perfekt. Men jag tänker inte låta någonting som du har gjort påverka hur jag... Mm. Vad jag har finns, eller vad jag, hur jag ser på dig liksom. Mm. Så. Det spelar inte så stor roll liksom. För det liksom, som en vän liksom, det är personen som jag tycker om. Mm. Inte om han, yeah, I don't know vad liksom. Ja. Oftast det är bra, jättebra egenskap, för oftast är ju folk jättedömande. Mm. På vad man har på sig, hur man ser ut och vad man har för yrken, de dömer ju en. Mm. Som typ nu också, du vet, jag är en bloggare. Folk förväntar sig inte att jag kan mer än att blogga. Så är det. Punkt slut. Mm. Mm. Ja. Yeah. Det är då California love. Yeah. I feel like I don't know, I feel like I'm a pretty social person. I can be definitely shy, but I love meeting new people, and I feel like everyone, there's like such like cool, good, interesting people to meet, and I don't know what I'm saying right now. It's okay. I was agreeing with all you guys. I think that, yeah. I don't know, it's, yeah. Du är mysig. Du är typ en sån här person som man skulle ha typ pyjamas party med. Yeah, I would love to have a pyjama party. Yeah, och bara sitta uppe och prata hela natten. Tiden är slut. Exactly. All kärlek till er. Kärlek! Spread the love!